Se vilken läcker häxa jag är när lilla Hugolina är här. Snälla Skylla, släpp ut oss. Titta, där är ni ju. Hugo får aldrig Hugolina tillbaka. Hon är min, min, min. Jag älskar vintern. Allt är så tyst och fridfullt. Det är bara jag och min snowboard. En lavin! Det är bäst att vi sätter fart. Den kommer hitåt! Sätt fart! Jag är redo! Upp igen! Du har en chans kvar! Tjoho! Ta det lugnt! Jag brukar klara att falla 1500 meter! Ritt, ratt, rut! Nu är spelet slut!